Mina damer och herrar, nu är det dags för säsongens första puls och det är en stor ära för mig att få presentera Jarl Borssén! Nu är det en till här, direkt från gruppen för programproduktion i Sverige. Hej, välkommen hit! Tack! Varsågod och sitt. Ja, tack så mycket. Vi tyckte att det var lämpligt att börja med partajsignaturen. Ja. För att det var ju då någonting som då gjorde dig vida känd i Sveriges land. Men ja, för Partaj var ju då något speciellt. Det har ju varit lite minnenas television när man kunnat sett lite partajprogram så där. Vi ska ta och titta bara för att friska upp minnet för de tittarna som inte kommer ihåg Partaj. Ska vi ta och titta lite grann på som inte var födda då. Som inte var födda då. Ja. Vi kan se en liten snutt i Partaj kommer. De där krokodilskorna ni har på er, är de vattentäta? Ja, absolut. Annars skulle ju krokodilerna drunkna. Ja, så snabbt var det. Kul att se. Ja. Välkommen hit, Jarl. Tack. Det är ju så här då att du har ju någonting gemensamt med Tor Modén. Ja. Fast det kanske du inte har tänkt på. Nej, nej, det är ingenting som jag har funderat djupare över, nej. Nej. Utan det är helt nytt. Förutom att ni är komiker då. Att han var komiker. Nej, men det är så här att han föddes i stationshus. Och hans pappa var Stins. Ja. Och du också född i ett stationshus. Ja. För din morfar var Stins. Ja. Ja. Och hur kom det sig? Ja, hur morfar var Stins. Det berodde väl på intresset. Och sen att jag är född i stationshuset. Det beror ju på att mamma fick kasta sig av tåget. Och in i närmaste hus, och det var stationshuset. Ja. Nej, det var lite lugnare nere på station faktiskt än det var där mor bodde i övrigt. För att de hade lantbruk. Ja. Och där skulle man ju sköta djur och så vidare. Mm. Korna råmar och tjuren var allmänt bufflig. Mm. Så det var lugnare ner på station. Det var lugnare på station. Ja. Men du föddes 1937 då, och i Bergshem, Berghem, i Kina. Ja, den finns kvar faktiskt, huset är kvar, och det står fortfarande Berghem på huset. Mm. Sen stannade nog inget tåg där idag, tror jag. Men din pappa var väldigt sådär, han sa vad han tyckte och tänkte och så, han var väldigt, eller hur? Ja, min far som är den människa som är den mest kloka människa jag har mött i mitt liv. Mm. Han var folkbildare. Mm. Han tog upp prenumerationen på Folket i bild när den tidningen startade. Mm. Han var inte socialdemokrat. Det är ju en liten paradox. Ja, det är en paradox. Ja. Sen var han emot nazismen. Mm. Så att han talade om för människor vad som hände i Nazityskland. Mm. Det gick alltså att få information väldigt tidigt om man ville ta reda på det. Mm. Det innebar att när krigsslutet kom så blev han nedkallad till kriminalen i Borås. Och där stod han som tredje namn på en likvidationslista. Oj. Han skulle inte få leva längre om nazismen hade vunnit. Alltså, han var en stor humanist, far. Mm. Skolan hade du kommit så bra överens? Nej. Nej. Livets skola däremot, vi kommer väldigt bra överens. Mm. Livet är en skola för mig, men däremot det här läroverket jag gick i, det var på det sättet att man skilde på kreti och pleti där. Uh-huh. Ja, så att hade pappan inte så många pengar i plånboken så var han lite mera, ska vi säga, det var inte så mycket att bry sig om han och hans barn. Och jag hade fått lärt mig utav min far att sånt ska man reagera på, och det gjorde jag, så de bad mig sluta. Men det var ju så att när du var 14 år så du sa hej då, nu går jag till skolan med igen. Du gick ut i skogen. Ja. Och var där i 3 veckor. Ja, för att skogen var ju en bättre miljö. Ja. Ja. Och då upptäcktes det efter ett par veckor, och då var rektorn där slutat. Ja, jo då. Och då gick du till sjöss. Ja. Mm. Och sjön var också någonting som du lärde dig mycket utav. Ja, det är en skola. Ja. Där får du lära dig till exempel ensemblearbete. Ja. Om vi pratar lite teaterspråk. Ja.
Där är man ju väldigt beroende av varandra. Ja. Och ja, man lär sig en del andra saker också om man vill. Mm. Och det är det att du kan via sjön då komma till andra kulturer. Mm. Och så lär du dig att det finns då andra kulturer som är precis lika bra på sitt sätt som sin egen kultur. Mm. Jag menar, ibland så säger vi utifrån vår kultur, hur kan de bete sig på det sättet och bära sig åt så? Mm. Men det beror på att vi relaterar då från vår egen kultur. Mm. Och det är lite ointelligent. Mm. Ja. Och sen då, när du kom tillbaks ifrån från sjön då, för att du var väl inte ute hela tiden? Nej. Jag var i land så här periodvis. Ja, ja. Och du prövade lite andra jobb. Du tyckte det väldigt fint. Du kallade det då sa man att du var hoppjärka, för du bytte väldigt mycket yrken. Man kallade människor som bytte yrken ofta för hoppjärka på den tiden. Idag kallar man det för att man har en väldigt god arbetslivserfarenhet. Så att du ser hur värderingar förändras. Ja. Men det var ju då så här att du kände ju då, du spelade ju lite revy i Borås. Mm. Och hos Kurt. Ja. Och sen då så kände du Gösta Bernhard. Ja. Som då den gamle kasinolegenden, ska vi säga då, som startade kasinon med Stig Bergendorf. Och han uppmanade dig att åka upp till Stockholm och spela upp helt enkelt en monolog. För Kardemumma, ja. Ja, och hur gick det då sen? Jo, så skrev jag kontrakt om det på. Ja. Nej, jag kom ju från en väldigt bra skola. Det kanske man kunde uppleva som chockartat i Stockholm, men i Borås hade man en gammal revytradition från början på 1900-talet. Och vi hade ju Kaljär var där, Sara Leander och så vidare, etc. etc. Mm. Som den lokala ensemblen fick möjlighet att arbeta tillsammans med. Mm. Så det var en väldigt bra skola. Mm. Så att det var väl kanske inte så märkligt att man kunde komma till Stockholm och göra en monolog som faktiskt platsade. Vi ska nu ta och titta på det första inslaget med dig, Jarl, och det är då från Partaj. Så vi fortsätter med Partaj. Ja. Nu ska jag berätta om hur jag tog livet av en björn i förra vecka. Det var så här att jag var ute en tidig morgon i skogen och gick då den här stora björnen kom kläfsandes mot mig. Och eftersom jag inte hade någon bössa med mig så tänkte jag som så att den är ju ingen maskoskiss, att jag var tvungen att ta i tur med en. Så jag la om med jacka och kablade upp ärmar, och när det här björna då kom gläfsandes mot mig så körde jag ner armen i halsen på honom och tryckte på där ända tills jag fick tag i bakänden på honom. Och ja, så tog jag och vrängde hela björnen ut och in. Så han blev aviger. Ja, och så dog han. Du leker om väskan. Har ni sprit i väskan? Nej. Är det konjak? Nej, absolut inte. Jag visste det konjak, va? Absolut inte. Det är punch. Nej, det är... Jo, det måste... Jo, det är punch. Nej. Ja, men vad har ni i väskan då? En hundvalp. Ja, det är kul. Det är roligt, va? Jo. Smaken igen. Ja. Partaj hade ju då en amerikansk förlaga. Ja. Som hette... Laugh in, kan jag säga då, för att hjälpa dig lite grann sådär. Men hade ju hon Sjödin här, Margareta Sjödin, som har gjort bort mig nu igen. Hon har en motsvarighet i original, alltså Laugh in, och vad hette hon? Hon heter Goldie Hawn. Ja, visst, Goldie Hawn, alltså riktigt. Hilbert hette han, Hillman hette han. Hilbert ja. Hette han, den här killen då, som var lite sävl och sådär. Ja. Och du har sagt någonstans att han hade någonting gemensamt med Dostojevski. Nej, inte Hilbert. Men sättet. Sättet att berätta. Ja.
I Västergötland har man en berättartradition. Och det är det att du börjar med ett subjekt och börjar prata kring det. Men sen går du då ut i bisatser. Och de kan bli väldigt långa och omständiga för att sen sedermera leda tillbaka till grundämnet igen. Och läser du Dostojevskij eller ryska berättare så har de ofta precis samma teknik. Inte så att de har snott det utav oss i Västergötland, men det finns ett släktskap där. När jag tänker på Kari Mummajal så tänker jag också på Roffe Bengtsson. Vi går ju snart in i ett nytt millennium. Jag tycker vi ska nämna hans namn, Roffe Bengtsson, som var en av våra stora komiker. Som tyvärr gick bort alldeles för tidigt. Men du måste ju ha något kul minne utav Roffe. Vi var ju väldigt goda kamrater och umgicks även privat mycket, Roffe och jag. Vid ett tillfälle så Stig Järrel, Roffe Bengtsson och jag, vi hade en liten sån här sommarturné. Efter sessionen på Folkan, vi upphörde ju där vid maj månads slut ungefär. Och bland annat strax efter midsommar så skulle vi till Boden och vi kom ifrån Östersund. Och där emellan skulle vi åka tåg. Och det är en ganska omfattande sträcka. Och då var det fel på biljetterna. Det fanns inga sovvagnsbiljetter, men vi fick första klassbiljetter så vi kunde sitta bra i alla fall. Roffe och jag, vi planerar ju också då ansträngningen med denna resa. Så jag köpte soltorkat fårkött som de faktiskt hade i en affär i Östersund. Och Roffe var i en annan affär och handla. Och vi åt soltorkat fårkött och drack det som vi hade handlat i övrigt. Och natten gick och vi tittade ut genom tågfönstret. Det var ju väldigt ljust. För det var vid midsommartiden. Och då är det så här som en tundra upp mot Boden. Väldigt platt och små knotiga sån här små tallar som försöker titta upp lite grann, så är den 10 cm ovanför marken. Och det var slut på fårköttet och även på det andra. Så att det var inte mycket att göra mer än stå och titta ut över detta landskap. Och svårmodet kom. Och Roffe hängde där och längtade hem. Och allting var emot honom och i det ögonblicket slungas kupédörren upp och en glad norrlänning kommer vassande och när han passerar Roffe Bengtsson så dunkar han honom i ryggen och säger hej på dig, Sune Mangs. Det kan ta knäcken på vem som helst. Nu kommer nästa inslag med Algorsén. Där är drön. Alla lägger sig ner på golvet. Gud, så löjligt. Hörde ni flickor? Alla ner på golvet. Jo, ni skulle må då, va? Hör ni pojkar? Hur heter det? Pengarna eller livet! Pengarna eller livet! Ja, just det. Ja, så ska det låta. Nå. Ja, pengarna eller livet. Ja, det var bättre. Varsågod. Där är 5. Hörde du? Var snäll och kvittera det. Jo. Alla ner på golvet. Har du hört det på 10 år? Jävla bondäppar. Nästa! Ursäkta mig. Pengarna eller livet? Det blir pengarna. Får jag be om legitimation? Ja, det har jag aldrig behövt visa här, inte tidigare. Inte? Nej. Ja, men nu blir det nog nödvändigt i alla fall. Ja, men du känner väl igen mig? Det är ju jag, Birger. Nej, det ser jag verkligen inte. Visst. Ja, visst. Nu ser jag. Det är Birger. Hej! Visst då? Ja, det förstår jag. Det här var hämtat ur visuellt. Ja. Och ni hade ju en regissör för detta. Kommer du ihåg hans namn? Hade vi? Ja, det hade vi. Han var väl i högsta grad delaktig. Det måste ju ha varit Mikael Ekman. Alldeles riktigt. Mikael Ekman var det. Har du någonsin haft en längtan att göra någon
direkt allvarlig roll i din karriär? Ja, jag har gjort det faktiskt med en underbar aktris som jag fick arbeta tillsammans med, Berta Hall. Mm. Sista sommaren spelade vi i Göteborg. Mm. Och då fick jag göra den här 80-åriga mannen. Mm. Jag var visserligen inte mer än 45 då. Mm. Med en mycket, mycket skicklig maskör. Mm. Och perukmakare som heter Kjell Hallgren som lyckades med alltså, lite som möjligt sminka och i övrigt göra om ansiktet så lyckades det att bli 80 år. Mm. Det syns kanske lite av det. De har glömt lite. Men jag tänkte så här, Johan, alltså, det är ju så här att när man då, du är ju en skådespelare och så du komiker på ett sätt då tycker jag. Alltså skådespelare med komisk förtecken. Mm. Eller vad ska jag säga? Du är komiker helt enkelt och skådespelare. Ja. Det blev jag svarar ju inte på frågan egentligen för att när du säger så här längta efter någonting så är det klart att det vore väldigt roligt att få spela en roll som handlar väldigt mycket om allvar. Mm. Men det är ju inte så att jag går och längtar direkt. Men förlåt att jag avbryter, men när du gör det här som vi ska se Svenska hjärtan nu till exempel. Ja. När du gör det så blir det så himla tydligt. När en människa som man är van att se rolig och glad och så och berättar roliga historier och så vidare. Plötsligt gör en roll och där verkligen gör en allvarlig roll. Det blir så himla tydligt då tycker jag. Vad beror det på? Ja, det är ju väldigt enkelt. Komikern arbetar ju egentligen bara med allvar. Ja. Det är bara det att komikern tar ju allvaret och sätter upp det i en skrattspegel. Ja. För att göra det uthärdligt. Ja. Så allvaret finns ju med hela tiden när en komiker arbetar. Mm. Vi ska se då i alla fall ett avsnitt ur Svenska hjärtan. Varsågod. Nej, men Harald, kan du komma och hjälpa mig? Va? Mm. Ja, du kan väl börja knyta därifrån, va? Jaha. Men ska du inte klä om? Så knyter jag. Så. Nej, så. Du, Harald, vet du vad jag har tänkt på? Tänk om barnen. Camilla och Patrik skulle kunna köpa Elisabeths hus. Är det inte en bra idé, va? Ska hon sälja? Ja, det är klart att hon gör. Hon vill inte bo kvar här. Har hon sagt något? Nej, men det kan man ju räkna ut själv. Jag menar, tänk att bo kvar här med alla minnen och besvär med hus och sånt. Nej, jag tror att hon kommer att skaffa sig någonting litet och lättskött in i stan. Och få pengar och kunna resa. Ja, det skulle jag vilja om jag var som hon. Alltså... Ja, då vet man det då. Ja, men det är väl inget konstigt. Man måste ju planera för framtiden. Jaha, så jag kanske ska skriva vilka psalmer jag vill ha också då, eller? Ja, det vet du bara, det är en väldigt bra idé. Det finns en sorts formulär har jag läst om, där man kan säga precis hur man vill ha det. Det borde vi faktiskt fylla i. Ja, men vad som helst kan hända när man minst anar det. Men du, tänk om barnen flyttar hit, va? Om de blir av med den där... dyra trean som ändå är för liten för dem. Du, kan vi inte föreslå henne det? Nej, men nu tycker jag vi tar och lugnar ner oss lite. Hon har ju inte fått Torsten i jorden än. Gunilla Åkesson också. Bra, ja. Mycket duktig. Underbar arbetskamrat. Ja. En ljuvlig tjej. Ja. Jo, Svenska hjärtan har ju gått ett tag. Första avsnittet, vet du när det sändes ungefär? Första avsnittet? Ja, i första omgången. Alltså i första omgången, ja. Det kan ju röra sig om början på 80-talet, 83 eller... 80, eller lite längre fram. Lite 85, ja. Kanske lite längre fram ändå. 87 då? Ja, alldeles riktigt. 87, alldeles riktigt. Och... det var en speciell företeelse som man har då på hösten. När man då sitter med glada hattar och grejer och man surplar i sig massa saker. De hade en speciell företeelse, en fest där. Ja, ja. Jo, det finns vissa människor i det här landet som äter kräftor. Ja. Precis, alldeles riktigt. Det var så jag tänkte också. Ja, alldeles riktigt. Ja. Jarl, nu ska ju du... för det var ju så här, när du spelade i teater i många år, på privatteater och så vidare. Mm. Och sen så sa du, nej tack, nu kliver jag av. Nu vill jag ta lite ledigt och lugnt ett tag. Mm. Och så. Men nu så ska du göra comeback på scenen. Ja. Mm.
13 år så blir det dags igen. Ja, ja. Och, vad ska du göra? Jo, det ska bli någon form. Det här med millenniumskiftet är ju naturligtvis något sån där vansinnigt. Det är ungefär som det aldrig varit nyår tidigare. Men det är ju ett nyår bland många. Ja. Men man vill ändå manifestera det på något sätt. Ja. Och Borås Stadsteater gör en föreställning. Jag kan säga, vi ser ju fram emot att få se detta. Faktiskt. Ja. Och se dig på scenen igen. Ja, allting är ju relativt. men vad gulligt att du säger. Jo, det. Men sen Jarl, så tycker jag också, vi ska också alldeles strax se en scen ur Pratmakarna, en sketch, en historia ur Pratmakarna. Ja. Men humor egentligen då? Måste humor vara så konstigt? Nej, det tycker jag väl inte. Det är den roligaste humorn. Ja. Det är väl egentligen det som är den situationen som händer i verkliga livet, ja, men som blir något omöjlig för människan som befinner sig i den. Ja. Då är ju humorn underbar. Ja. Konstruerad humor är för mig inte lika rolig. Ja. Är den där för någon annan så får det ju vara upp till denna människa då, ja, naturligtvis. Mm. Den här raka humorn då, det är ju speciellt något kommunikationssätt då som du är så bra på. Det här med att berätta roliga historier för varandra för att få folk att skratta. Mm. För det är ju kortaste vägen mellan två människor i ett leende. Ja. Och det gick då på Sveriges Television för några år sedan en roliga... Man berättar roliga historier, något som heter Pratmakarna. Vi ska få se Jarl berätta en rolig historia. Den här gåtan, alltså, ska... Då gäller, vet du... En bondgård, va? Ja. Och då vet han ligger 50 meter från vägen, va? Ja. Och sen bonden, han är 49 år. 50 meter... Jaha, 49, ja. Och bondmora, hon är 54. För hon hade pengar där, därför han gifte sig med en som var äldre. 54, ja. Och sen har de en piga också. Hon är 19 år. 19, ja. Och sen har de 24 nötkreatur. Ja. Hur gammal är deras pojk? Ja. Det vet jag inte. Han är 26. Alltså, hur får du ut det? Nej, jag känner honom. Det är roligt. Det har jag aldrig hört. Nej. Det var du som berättade. Jo, första pratmakaromgångarna så gick tidigt på 70-talet. Ja. Kan du räkna upp några av killarna som var med där i den? Det var ju... Ja, Roffe. Roffe. Mille Schmidt. Ja. Stickan Grybe. Ja. Carl Gustaf. Ja. Arve Opsan. Ja. Det, är ju, det räcker så bra, för det är alldeles rätt, ja, Jarl. Ja. Jarl Borsén, tiden går fort när man har roligt. Och jag skulle gärna vilja tacka dig för att du ville komma hit. Och hoppas att det... Jag ska inte säga lycka till, för det ska man inte säga. Men hoppas att vi får se dig mycket, mycket, mycket oftare i framtiden. Tack snälla. Tack ska du ha. Med de här, Jarl Borsén. Tack ska du ha. Tack.